Hej allihopa, välkomna till ännu en video från Gör dig själv instruktioner. Här ser ni vad jag ska göra i dagens video och som ni ser så är det ett väldigt enkelt pennfodral. Men anledningen till att jag gör det här är inte så mycket för att jag vill visa hur man gör just ett pennfodral, utan jag vill visa hur man arbetar med läder. Jag tror inte att jag har gjort det på kanalen här tidigare. Vi har använt oss av läderimitationer tidigare. Men det här är alltså äkta läder. Givetvis så behöver ni inte använda äkta läder om ni inte vill. Ni kan precis lika gärna använda en imitation. Men för er som vill så tänkte jag i alla fall göra den här videon. Så projektet vi ska göra idag är relativt enkelt och här ser vi framför oss vad vi behöver till det här. Så vi behöver små klämmor och det är alltså istället för knappnålar som vi inte bör använda eftersom de kommer lämna små hål i materialet. Vi har en dragkedja, speciella lädernålar till vår symaskin och de är alltså extra tjocka och kraftiga. En vanlig nål skulle riskera att gå av, så det är väldigt viktigt att man använder en speciell lädernål. Sen har vi även extra stark sytråd av samma anledning, en sax och ett måttband. Så läder är ju ganska tjockt och det är det som gör att det blir lite speciellt att jobba med, och jag skulle inte säga att det är svårare egentligen, utan det är väl bara lite annorlunda. Och fördelen däremot är att det inte fransar sig, så vi behöver inte vara lika noggranna som när vi använder vanligt tyg. Okej, så vi har alltså tre stycken, två sidostycken med den här flärpen som vi ska fästa dragkedjan i, och sen har vi en mittenbit. Och jag kommer att ha en nedladdningsbar PDF här nedanför i beskrivningen här under videon, så att ni kan skriva ut om det är så att ni vill ha det här exakta mönstret. Så här ser det ut i alla fall och jag har redan klippt ut bitarna. Och vi ska börja med att fästa dragkedjan. Och nu gör vi lite annorlunda än vad vi skulle göra om vi använde vanligt tyg. När vi använder vanligt tyg då lägger vi ju rätsida mot rätsida. Och sen så syr vi ju sömmen på insidan så att den inte blir synlig utifrån och sen vänder vi. Och det behöver vi, eller vi kan inte göra det eftersom materialet är alldeles för tjockt. Och kanten kommer ju att vara synlig, men det gör ingenting. Det vill man ju nästan när det är läder. Så vi kommer alltså att sy på den på det här viset. Så inte rätsidan mot rätsidan, utan liksom på det sättet som den ska vara så att säga. Så vi kommer helt enkelt bara lägga den kant i kant här. Och sen syr vi helt enkelt en söm här. Så väldigt, väldigt okomplicerat. Och när vi klipper ut styckena så vill vi ju se till då att den här, just den här kanten är så rak och snygg som möjligt eftersom att den kommer vara synlig. De andra kanterna spelar inte lika stor roll eftersom de kommer hamna på insidan precis som när vi syr med vanligt tyg. Så här syr vi alltså. Och som jag sa, vi kan alltså inte nåla med knappnålar för att hålla fast det här. Därför att det kommer ju att lämna synliga små hål i lädret och det vill vi inte. Så vi använder oss av plastklämmor istället. Det blir lite svårt här med dragkedjan, men jag tror faktiskt att vi inte behöver fästa den. Vi är bara riktigt noggranna här. Och ett trick är att när vi har kommit en bit att vi stannar upp och flyttar på den här löparen så att det inte blir buckligt om vi behöver köra runt den med pressarfoten. Sen gör vi likadant på andra sidan och när vi har sytt fast båda sidorna så ska det se ut så här. Och då ska vi börja koncentrera oss på den här biten som ska bli botten. Och vi börjar med att vika den dubbelt på det här viset och försöker skapa ett litet veck där. Och det ska vi bara göra därför att vi vill få reda på exakt var mitten är. Sen gör vi samma sak med det här stycket som vi har sytt fast i dragkedjan. Och sen ser vi till att de ligger precis i linje med varandra.
Och då vet vi hur de ska sitta ihop med varandra. Så det här är bara för att de är inte likadana här. Så att vi kan inte se exakt här att de hamnar i linje med varandra. Utan det här är bara ett trick för att alltså se var mitten är. Så det var inget mer komplicerat än så egentligen. När vi har gjort det så lägger vi de här styckena med rätt sida mot rätt sida. Precis som om vi skulle sy med vanligt tyg. Och nu fäster vi med de här små klämmorna. Och här ska vi alltså sy på samma sätt som vi skulle göra i ett tyg. Här kommer vi också att sy och det kommer att svänga lite. Däremot så ska vi inte sy hela vägen upp utan vi lämnar ett par millimeter, ungefär 3-4 millimeter. Och varför kommer ni förstå lite senare. Sen kommer vi göra samma sak på andra sidan, men jag föreslår att vi syr först så att vi kan ta bort klämmorna och ja, det blir lite rörigt annars. Så vi syr alltså först och när vi har gjort det, då fäster vi andra sidan med andra stycket på precis samma sätt. Sen är det bara att sy vanlig raksöm. Och när vi kommer här till svängen så får vi vara lite försiktiga bara så att det blir snyggt. Och som sagt, lämna ett par millimeter längst ut. När vi har sytt fast båda styckena så ser det ut så här. Och här som ni ser så har jag lämnat lite. Och anledningen är, ni ser ju här att det är liksom ett öppet hål här. Och upp till där vi sydde fast dragkedjan har vi som två flärpar som hänger ut. De ska vi alltså vika ner och så ska vi sy ihop dem på tvären här. Och då behöver vi en liten bit att liksom sy ihop det med. Så det var därför vi skulle lämna här. Jag ska försöka visa här. Jag ska börja med att dra upp dragkedjan lite så att det blir lite mer, så att det blir lite smidigare. Kanske lättare att visa på den här sidan när de sitter ihop. Okej, som ni ser så är det öppet här. Så den här sidan ska vi sy ihop med den här. Så om ni försöker få ihop dem så att de ligger ihop så snyggt som möjligt. Nu kan det bli lite pilligt i och med att materialet är så tjockt. Och vi kommer även, det kommer ju bli en liten glipa här och här kommer vi också behöva sy. Så försök att lösa det här så smidigt som möjligt. Sen gör vi samma sak här på andra sidan och då får vi göra det när dragkedjan är öppen på det här viset. Så ungefär så här. Det är lite pilligt i och med att det är så tjockt, men å andra sidan så är det ganska förlåtande. Det kommer inte att bli speciellt synligt om det är så att det inte är helt perfekt. Nu återstår alltså den här lilla glipan här och den vill vi ju såklart också stänga. Så vi syr här i bästa mån vi kan, trots att det är svårt att sy nu när tyget ligger eller när lädret ligger dubbelt här. Så är det svårt att sy över här, men försök så gott det går i alla fall. Och målet är alltså att vi ska stänga den här lilla glipan som vi har fått här. Så där, nu har vi lyckats med det och nu är vi faktiskt klara. Så nu kan vi vända rätt på den här och se hur slutresultatet blev. Och som ni ser, ni förstår säkert vad jag menade när jag sa att det är ganska förlåtande. Det är inte speciellt synligt här i och med att det är så tjockt. Så själva sömmen är inte synlig och är det så att man har gjort något litet misstag så kommer det knappt synas. Så här har vi alltså det färdiga resultatet. Så det blir alltså lite mer raffinerat pennskrin som man skulle kunna rekommendera kanske till någon som är lite äldre. Om ni vill ge bort i present till exempel till någon familjemedlem eller liknande så skulle det kunna passa bra.
Så det var allting för dagens video. Tack så mycket för att ni tittade. Ni får gärna skriva i kommentarerna och berätta vad ni vill se mer av på kanalen här i framtiden. Om ni har några speciella önskemål eller förslag så ska jag försöka att uppfylla dem. Ge mig gärna en tummen upp och glöm inte att prenumerera på vår kanal. Vi lägger upp nya videos flera gånger varje vecka. Tack så mycket för den här gången och vi ses nästa gång.